Grattis till 4-0-vinsten. Två mål av dig. Hur känns det? Skönt, absolut. Fick hänga ett förra matchen och gjorde två idag. Så känns gött att kunna bidra i målprotokollet också. Hur känns laget nu? Ja, men det känns väl rätt stabilt ändå. Jag tycker inte vi gör en så här jättebra match ändå faktiskt, om jag ska vara riktigt ärlig. Oskarshamn skapar rätt mycket där ett tag i andra, känns som. Så att, men vi får målen vid rätt tidpunkt och det stärker oss hela tiden helt klart. Men om ni inte gjorde en bra match, vad gjorde matchen bra? Vad gjorde så att ni vann? Vi skapar för sig ganska mycket framåt hela tiden, det gör vi. Men vi släpper till lite väl mycket bakom för man ska vara helnöjd idag, känns som faktiskt. Den stod ju och vägde där 1-0 och sen får vi 2-an och 3-an och ja, då blir det ju spiken i kistan så att säga. Men de har perioder när de skapar lite så det får vi ta till oss ändå tycker jag. Det börjar lossna lite för dig också med målskyttet nu. Vad ska du göra för att det ska fortsätta? Man kommer ju in i en sån här delar av säsongen när man tycker att allting studsar in och det gör jag väl lite idag. Första är väl egentligen ett alldagligt skott och andra är i och för sig en bra prestation. Va? Men det är skönt när de rullar in helt klart. Man måste bidra på alla sätt och vis och det är skönt att kunna göra det. Tack så mycket. Tack.